Stop. Give me 5. 0. Give me 10. Oh, tu sei bella. Io non mi era. Non mi sento me. Rulla rulla che mi era. Ligi. Rulla. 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 Non fiare, non fiare. Jo, det är enorm. Jag tror att det är en dante som kommer först på från ingenstans. Det är där. Var? Nej, det är inte någonting seriöst när kommer. I den där. Det kommer. Nej, kommer inte. Kan du mer konsert? Kan du inte passa? Jag kan. Det är kanske om det är någon konst, men... Jag vill lära mig något nytt. Och vet du vad du borde testa? Att hon kan lämna tallriken eller... Som bär en tallrik i munnen. Nej, men sin tallrik. Jag vill äta full mat. Får du ingen mat, Bella? Nej, men nu.